Alltså, vad gissar folk att byrå springer på? Nu är förjogg. 100 meter byrå. Kan han komma under 15 sekunder? Kan han göra det? Tror folk det? Bolt har liksom 9.59. Det här är en gammal poet som har ganska tajta jeans på sig. Det här är ju Patreon exklusivt. Ja, men det här är så jävla... Se åt någon start och börja starten. Henke får stå här nere vid målet. Då går vi till starten. Biro tror att han ska springa 60 meter och att 60 där är ju där. Nu är det mjölk sådär! Nu är det mjölk sådär! Oh. Fuck vad jobbigt! Kan du äta godis med gott samvete? 23 eller? Får du ta på brallorna? Ja. Nej, det var... Jag var rädd för att han skulle köra över min väska också. Lutna 11 blank, va? Har vi inte klockat då? Nu har ju klocka här.